Hej och välkommen igen tillbaka. Det är jag som är Nick Agrian. Jag ska gå igenom sammanställning och presentation av mätdata. Om ni kommer ihåg i matte 1 så har ni haft också, statistik. Och det var en fråga där innan som frågade vad det handlar om. Vad statistik handlar om. Då har ni haft, om ni kommer ihåg det, att den första sidan i det där kapitlet handlar om att samla in data. Och genom att skicka enkäter via post eller på internet. Intervjuer också är en del av samla in data. Och sen att sammanställa, bearbeta och presentera data. Vi gör det lite förra gången, men vi ska lite fördjupa oss lite. Och sen ska vi tolka data också. Så ja, det är den som vi ska lägga igenom i det här då. Statistik är väldigt arbetsamt ämne, eller arbetsamt jobb om man samlar. Jag skulle visa till exempel. Vi har i Sverige då så Statistiska centralbyrån som ni ser på min screen nu, eller skärm. Som ni ser här att vi har populär statistik här. Vi har namnsök, lönedatabasen. Ja, alla dessa har gått igenom innan de kom till de är som vi kan läsa nu. Så samlade de in data först. Så det är inte så lätt att samla in data. Man måste bestämma vilka som är sample. De som ska vara med i undersökningen. Till exempel eller observation eller intervju kan det vara. I statistik kan vara att räkna till exempel som jag visar här nu. Vi har 10 miljoner i Sverige, 27 570. Det är bara en enkel att samla hur många är vi i Sverige. Lite kanske djupare är lönedatabasen. Kan man titta på vilka som tjänar mest. Eller om du tjänar någonting så var ligger du i statistiken i Sverige. Så statistik är överallt, allting. Så du som läser teknik så kanske är intresserad med statistiken vilka som använder den här typen av programmet eller sånt på data då. Eller om man pratar också även ni som går på samhällskunskap till exempel. Alla som kommer att jobba har nytta av lönedatabasen då. Precis som räknaren, ekonomistudenterna till exempel. Det är jättemånga som ni kan se här i den här. Så hitta statistik till exempel. Så har vi människor i Sverige, samhället och ekonomi, miljö, utbildning, jobb och dina pengar, val och partier. Ja, om du är inte politiskt intresserad, om du är intresserad med utbildningsnivå och intresserad med miljö. Det finns massor som du kan hitta här Statistiska centralbyrån. Och allting, alla dessa, innan de kom in och presentera här och göra beslut och sådana, så gick de först i observation. Här. Och allting här heter beskrivande statistik, så de beskriver en fenomen. Och allting började med observation. Alltså samla in data. Till exempel i den här exempel som ni har i er bok. Så har ni en observation. Till exempel ni har kön här. Ni har längden. Ni har vikt i gram. Och blodgrupp. Så står det allting den här. Det kan vara automatiskt när vannmorskarna sätter in direkt där i deras medical journal. Men ändå. Om man vill veta bara den delen kanske av
BB till exempel. Men sådana små undersökningar så kan ni göra på det här sättet. Det finns sådana stora undersökningar och det behöver många statistiker egentligen. Okej, okay. Ska vi titta här. Har vi exempel 1. Har vi fortfarande den här. Den här prickning använder man för till exempel 48, jag börjar med den första där, första observation där. Så jag har en pojke. Men just nu vill jag ha en längd. Så jag ska titta på längder bara. Så 49, så prickar jag ettan där. Så prickar man så. Och sen 48, det nästa. Så prickar jag en där. Tills jag går igenom hela den här. Hur många är det? 1, 2, hur många är vi? 1, 2, 3, är de? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Multiplicerar med 3 är 1 med 5 är 30. Och blir 32 då. Allihopa den här är 32. När man är klar med den så struntar man i upprättningen. Så tar man en frekvens. Frekvensen som man kan sätta in i en stoltdiagram. Kan man sätta in den i... Hur gör man det? I en stapeldiagram eller linjediagram. Det kan vara man också. Men här, de har använt för att enklare att se. Att beskriva en observation man kan göra genom att göra en text. Den här. Här bara text. Eller man kan göra en tabell som ni ser här nu. Eller man kan göra en diagram. Relativ frekvens är jätteviktigt. Så att ni ser förhållande mellan allihopa dessa. Det vill säga, vill man veta hur många procent som är 48. Och då vet man att det är 6%. Och man vill se de flesta som har. Så har man 51. Så nu, nej, 49 faktiskt. Som är mest. Så man kan göra massor med skriva. När man har gjort med... tabell och vad heter det, diagram. Diagram så har ni, om ni är vana med Excel, så diagram kan man använda mycket av genom att använda Excel. Frekvens, den antal gånger en observer förekommer i en datamängd kallas frekvens, relativ frekvens, så tar man frekvensen dividerar med totala observationer. Så om jag går tillbaka här nu då, så dividerar de 2 med 32. Och då gör man allting på den här. När ska man använda den här? Vi har en annan exempel här. Här så har de relativ frekvens. Och sen räknade de relativ frekvens med... om man vill göra en pie chart. Eller vad heter det nu då på engelska? Pie diagram. Pi-diagram. Så kan man använda den här medelpunktsvinkel istället av det relativ frekvens då. Så här är det blodgrupp som de har använt. Vad mer kan jag berätta? Men ibland är det inte så lätt att göra som till exempel här nu då. Där, som ni ser här, så har jag 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. Så har man bara den där. Men ibland, det är inte så lätt att göra så. Till exempel här nu då, som ni ser här. Vad heter den då? Längd. Där är nu, barnens längd. Det är inte så lätt att... sätta isär allihopa från 2000 till 4500. Hur vet jag att det är 100 jag ska använda? Så det blir jättemycket istället. Så använder man som den som kallas indela den i klass. Så har man till exempel, vi börjar med att klassindela materialet. Det vill säga, vi får samman data i lämpliga grupper. Eftersom det minsta värdet är 2065 och det största värdet är 4000. 265 kan vi välja klasserna. Den här nu då. Alltså 500 emellan. Det är lämpligt att ha.
Vill ni ha lite mer exaktare så ni kan naturligtvis ni kan använda 2000 till 2100. Det kan hända. Det går bra också. Och sen upprikning och sen frekvens. Och sen gör man allt relativ frekvens där också. Det är också samma sak. Så har man bredden här, klassbredden som är 500. Ja, det var den som jag kan berätta i den boken som ni har. Sen läser jag alla, ja, till exempel jag ville läsa till exempel i den här nu då, histogram som ni har här. Histogram så tar jag i mitten där istället. Så, stolpdiagram, om jag vill veta medel, så adderar jag bara 48 gånger 2, 49 gånger 8, 50 multiplicerar med 5 och sådana. Så tar jag total, eller summan till allting, dividerar med hur många är de? Dividerar med 32. Det var den som vi brukar göra. Men om man gör här nu då, i den här histogram, så tar man i mitten där istället. Så. Alltså 2250. Vad gör jag? Okej, 2250 istället där. 2250. Så 2250 multiplicerar med en, bara en som finns där. Sen adderar jag allting den här. Och det är 32 fortfarande. Så man kan göra det. Därför att ni har inte exakta värden idag. Därför att den här är botten gräns och den där är toppen gräns. Så också. För att få den där ungefär medelvikt. Så har man. Det är inte längd. Jag tror jag har sagt längd innan. Förlåt om jag har sagt det. Det här är vikt vi pratar om. Så. Ja, att klassindela är. Det finns bestämmelser av detta också. Som ni kan använda. Ju mindre, naturligtvis blir det exaktare, men om jättestor data ni har så kanske det är jättesvårt att göra om ni har mindre klassbredd. Så ja, det finns sätt att göra det och det kräver lite överkurs här om ni läser 2B, 2BC och 2C då. Men det finns bestämmelser på det. Och lycka till. Ha det gott.